Riktigt taggad att göra det. Vi är ett gäng med friska och pigga ben så att säga på starten i säsongen. Jag väntar en lång försäsong på det här och nu vill bara få ut allt jag har. Jag tycker den känns bra. Vi har kommit igång riktigt bra. Några små misstag hit och dit kanske, men det får den leva med. Annars så överlag känns det väldigt bra. Ja. Det här känns väldigt bra faktiskt. Förvånansvärt bra start. Vi har mött många förhandstippade toppfavoriter. FBK senast var riktigt bra. Och vi stod upp väldigt länge och kan ändå hålla jämnt med de lagen. Det, försvarsmässigt har det sett väldigt bra ut. Det är att vi måste bli lite vassare framåt och sätta de lägena vi får. Vi får inte lika många som i fjol kanske. Så det är väl så. Mm. Känslan i laget, är det på topp? Det är glädje, faktiskt mycket glädje. Och det känns skönt att det har gått bättre i starten än vad folk har trott. Och det höjer humöret lite grann, såklart. Nej, men den är jättebra. Det är inga konstigheter. Fint. Jag tror... Den känns bra. Jag tycker vi har varit många på träningarna. Hjalmar kommer mycket, så vi har målis. Nej, men det känns väldigt bra. Och matchen har ju gått bra. Vi har tagit poäng i alla utom en nu då. Och den känns positiv, känslan. Och vad tror du om imorgon? Vinst. Hemmaplan. Finns inget annat. Våran borg. Vi tar det. Fint. Det blir nog tufft. Jag har hört att Kumla är väldigt bra. De har slått lag i högre divisioner. Och vi måste verkligen vara på topp för att ta dem. Men jag tror inte det är... Det är inte omöjligt. Från i fjol så var vi bättre mot bättre lag. Och det har vi visat även nu. Så jag tror det kan gå bra. Jag tror att vi kommer att bli jävligt tuffa att möta. Är på Solviksvallen. Våran hemmaborg. Det är alltid speciellt att spela på gräs. Och nu gör vi hemmadebut på gräs. Så det ska bli riktigt roligt. Gött. Tack för det.